Så jag ska ta i bromsen när jag startar. Testa. Ladies and gentlemen, welcome to Marbella, to Marbella Football Center for this friendly match between China. Jag brukar känna att på de första jobben man bara, men nu kände jag att jag fick trycka för att vinna. Ja, vänta så du skor. Ja. För annars brukar jag känna bara, fan jag sprang för snabbt på de första. Men till slut ja, är samma. Ändå samma. Ja, men det kändes som att det är stora känslan.